Storytel Original presenterar en ljudbokserie i 10 delar av Caroline och Leffe Greenwalker, inläst av Anton Körberg. I krig och kärlek. Nu undrar du förstås hur det kunde bli så här för ett par som snart är 40 år. De är lite speciella, Sara och Stefan. När de älskar varandra, då gör de det till 110%. Och när de hatar varandra, ja, du fattar. Det är fullt ös i alla lägen. Man kan ju fråga sig varför de inte bara skiljer sig som normala människor. Men jag tror att de faktiskt inte kan leva utan varandra. Kanske skulle de dö av tristess då. Krig och kärlek är en speedad feelgood om en explosiv familj, en deprimerad Benjamin Ficus och vådan av att ha hemligheter för varandra. Släpps hösten 2016, bara på Storytel.